Informationen ska inte ses som investeringsråd. Tänk på att placeringar i värdepapper alltid medför en risk. Historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. God morgon från Pareto-desken tisdagen den 13 oktober. Idag blir det fokus på amerikansk tech och finsk verkstad med Anders Roslund. Vi ska få ett köptips där. Men vi börjar i USA där Apple steg igår 6% inför dagens event. De har ett event idag där de ska presentera den nya iPhonen. Den nya 5G-iPhonen ska vi säga. Och sen så har även Amazon event idag som gick starkt igår inför det här eventet. De har sin Prime Day idag. Och Prime Day är en stor dag för Amazon där de pushar sales mot sina Prime-kunder. Marknaden förväntar sig en total omsättning för Prime Day på 9,9 miljarder dollar upp från 9,6 miljarder dollar förra året. Och efter stängningen igår så fick vi en nyhet från Disney. De annonserade en omorganisation av sin verksamhet. Och kortfattat så kan man säga att media businesses fokuserar än mer mot streaming som en effekt av en lyckad start av Disney Plus, men även att bolaget blivit omkört av Netflix. Disney steg 4% i efterhanden. Och Biden fortsätter att utöka sin ledning i det amerikanska presidentvalet. Idag så startar den amerikanska rapportsäsongen. Viktiga rapporter innan öppning idag är från JP Morgan, Citigroup, BlackRock och Delta Airlines. I Asien så handlas börserna upp nu under morgonen. Vi har i Kina fått handelsdata under morgonen som fortsätter att förbättras i september och det var framförallt importen som ökade. I Sverige väntas börsen öppna kring nollan och här på Pareto har vi både pratat fastigheter, vi pratade ju fastigheter igår med analytiker Fredrik Stensved och idag så lyfter de upp två av våra fyra favoriter, Klöven och Diös. Och så har vi pratat finsk verkstad, Anders Roslund. Ja. Och du höjer Wärtsilä till köp. Ja. Varför ska man köpa det här? Det är ett bolag som har gått sämst av alla de 20 nordiska verkstadsbolag vi följer. Jag blir redan köpsugen. Ja, och vi brukar använda 19 februari som det datum som var innan covid-19 fick effekt på börsen och verkstadsbolagen. Och då kan man säga att nästan alla verkstadsbolag är tillbaka på samma nivåer som den 19 februari och till och med passerat. Men Wärtsilä är ner 27%. Och anledningen är ju att man har en 60% exponering mot världens fartygsproduktion, det vill säga marina applikationer, och sen har man 40% till energimarknaden. Och när det gäller världens fartygsproduktion är det nere på 30-års lägsta. Orderingången globalt är ungefär, tror man, 700 båtar i år, vilket då är 30-års lägsta. Så de har att hämta med andra ord? Ja, men då tror vi och också en del andra som börjar vända nu att i takt med att världsekonomin förbättras så kommer vi redan också att behöva beställa flera fartyg. Och börjar man göra det under 2021 så med viss ledtid så leder det till högre försäljning och orderingång för Wärtsilä och Alfa Laval för den delen 2022. Så att uppgången ligger liksom ett par år framåt i tiden. Men eftersom vi alltid tittar minst 12 månader framåt så tror vi att det kan vara börja läge att köpa ett utbombat verkstadsbolag som Wärtsilä. Inte egentligen i första hand för Q3-rapporten, för den kommer nog vara dålig. Och där kommer vi se lite marginalpress. Ja, och det är ungefär, de har själv talat om att Q3 kommer att bli ungefär lika dålig som Q2. Och det beror ju på att man har den här svaga orderingången att hantera just nu. Men vi tror att det finns ett vändningsscenario i verkstaden, eller i Wärtsilä. Mm. Men man ska se över Q3 och blicka lite framåt bort mot 2021. Kan vi räkna på någon uppsida här? Ja, just nu har jag inte gjort någon ändring av målkursen utan det är egentligen bara att kursen har fallit så mycket så att nu ser jag plötsligt att det är en uppsida på 15%. Men det är klart att vänder situationen för Wärtsilä,
då finns det ju anledning att gå tillbaka och säga att nu är risken mycket lägre i bolaget, marknaden har vänt uppåt, och då tror jag att man skulle kunna skicka upp den här riktkursen betydligt mer i ett bättre scenario. Mm. Spännande. Och verkstadsrapporterna börjar ju rulla in redan denna vecka. Ja, Sandvik är jättespännande. Då vet vi hur det har gått i verkstad. Så vi återkommer om rapport från det på måndag morgon. Får det bli. Mm. Tack så mycket, ja, Roslund. Tack.